Vi ska gå rakt in i bibeltexten och läsa en historia om en kvinna ifrån Gamla testamentet. Och jag tror att den historien är väldigt relevant för oss just nu. En kvinna som blev änka, och när hennes man dog så visade sig att han var väldigt skuldsatt. Och vi ska läsa tillsammans vad som händer när hon ber profeten Elisa om hjälp. Och det är andra kungaboken i Gamla testamentet. Det är kapitel 4, verserna 1 till och med 7. Min man, din tjänare, är död. Du vet att han var en gudfruktig man. Och nu kommer fordringsägare och vill ta båda mina söner till slavar. Elisa frågade: vad kan jag göra för dig? Säg mig, vad har du i huset? Herre, svarade kvinnan, det enda jag har är en kruka olja. Elisa svarade, gå runt till alla dina grannar och låna ihop kärl, så många tomma kärl du kan få tag i. Gå sedan in och stäng dörren om dig och dina söner och häll upp i alla kärlen och ställ undan dem efterhand som de fylls. Kvinnan lämnade honom. Hon stängde igen dörren om sig och sina söner. De räckte henne kärlen och hon hällde i. Då kärlen var fulla sade hon till en av sönerna, ta hit ett kärl till. Men han svarade, det finns inga flera. Då slutade oljan att rinna. Kvinnan sökte upp gudsmannen och berättade för honom vad som hänt. Gå och sälj oljan, sade han till henne, och betala din skuld. Det som blir över ska du och dina söner ha att leva på. Så lyder Herrens ord. Vad kan jag göra för dig? Och säg mig, vad har du i huset? Vad finns hemma hos dig? Om någon plingar på dörren när du kommer hem sen och där står någon som du inte har sett på länge, vad säger du då? Jag har inte hunnit handla och det är lite tomt i skåpen nu. Kan du komma imorgon? Jag tror inte du säger det, va? Jag tror kanske du har en ursäkt, att jag har inte städat, vi har precis kommit hem från kyrkan. Men du öppnar dörren och det går inte långa stunden innan du har både kaffe på bordet och kanske en kaka och en smörgås. Du bjuder på någonting helt enkelt, eller hur? Vi tänker så ofta på vad vi inte har, vad vi inte kan, och så glömmer vi vad vi har och vad vi kan. Jo, det är så här, va, att i de här dagarna så håller Lasse och jag på att flytta. Det är kaos hemma i vårt hus eller vår lägenhet. Vi ska flytta till ett hus i Partille. Så vi ska trycka ner hela vårt bohag i flyttkartonger. Hur geda mig, säger jag. Vad mycket grejer vi har. Och på fredag går första flyttlasset. Alltså det poppar upp så mycket grejer som vi har glömt. Du vet, sånt som man kallar SKIT också. Och jag vet inte om det blir second hand eller vart det tar vägen. Men allt får vi bara inte med oss in i huset. Så är det. Det är så svindlande lätt, va, att glömma vad vi har. Och du har någonting som är unikt för dig. Du har en profil, en personlighet. Du har kompetens, du har erfarenhet, du har en utrustning som är unik för dig. Och det är inte liksom en tillfällighet att det är så. Därför Gud har tänkt någonting för dig. Han har tänkt att just det som är unikt du är din största tillgång. Det är en välsignelse i ditt liv, och inte bara för dig utan för dem som är runt dig, va? Eller som historien formulerade idag.
med ett bildspråk, just där kommer oljan rinna. Just där flyter välsignelsen. Så det är ganska bra att flytta ibland faktiskt. Att göra en inventering. Vad har vi i huset och vad har du i huset? Det är nästan som om Jesus själv ställer frågan till dig, till oss. Vad kan jag göra för er? Säg mig vad ni har i huset. Och det är ju inte för att han inte vet vad vi har. Nej, nej, nej. Det är för att vi behöver bli medvetna om vad vi har. Vilka gåvor, vilka tjänster vi har i våra liv. Och vilka gåvor och tjänstegåvor vi har mitt i vår gemenskap. Därför att i kyrkolandskapet i Göteborg så har Smyrna ett gudagivet DNA. Gud har i sin visdom utrustat kyrkorna i Göteborg med lite olika profil, och jag tycker det är väldigt smart. Det är väldigt, väldigt bra. Då är frågan, vad är unikt för oss? Vad har Gud placerat hos oss? Vad är vår identitet? Och det blir ju särskilt viktigt när vi som kyrka pratar om att flytta. Vi ska bygga en ny kyrka. Det är så spännande processer, och snart ska vi få se arkitekternas förslag. Det är ju roligt, eller hur? Amen. Men viktigare än var Smyrna bor är ju vad Smyrna är. Och jag tror vi behöver se vad Gud har utrustat oss med för att förstå vad han kallar oss till. För bibelberättelsen visar med största möjliga tydlighet att det är just där oljan ska flyta ut från huset till staden. Så vad har vi i huset? Vi har en skuld. Nu blir du kanske förvånad. Har vi en skuld? Precis som änkan var, så har vi en skuld. Hon hade ärvt en skuld efter sin man. På sätt och vis har vi också ärvt en skuld. Nu har vi kloka, kompetenta, seriösa ekonomer i Smyrna som liksom sätter ett tak för våra kostnader. Och det är inte egentligen skulderna på banken som borde vara vårt största bekymmer. Utan Paulus säger, jag har skyldigheter, säger Paulus, mot greker och barbarer, mot lärda och olärda. Därför predikar jag evangeliet också för er. Jag skäms inte för evangeliet. Det är en Guds kraft till frälsning för var och en som tror, Romarbrevet 1, eller hur va? Och egentligen är det exakt vad vi hörde förra helgen när vi hade besök av Denis Mukwege, Nobel fredsprismottagare 2018. Jag tycker han visade enorm kulturkännedom när han sa att västvärldens kristna, det är ju vi, behöver komma ur sin privat kristendom. Hörde ni han sa det? Och han uppmuntrade oss att mitt i vår kultur som har så stark betoning på forskning, betoning på vetenskap, att vi ska vara frimodiga. Jag har skyldigheter, sa Paulus, mot den lärde och den olärde. Varför då? Jo, för att den som tar emot Kristus blir delaktig i det Gud gör. Och vad gör Gud då? Jo, men ändå sedan lustgården har Gud varit ute och ropat, Adam, människa, var är du? Eller hur? Och vi gör det Gud gör. Det är alltså inte vi
i det här rummet som är den tomma kärlen i den här berättelsen. Utan vi är de som springer ut och hämtar de tomma kärlen in. Tar dem till fadershuset så att de kan fyllas med kunskapen om Gud. Fyllas med Guds egen närvaro. Och det utmanar våra komfortzoner, eller hur? Det utmanar vår privat kristendom. Vi har en skuld, vi har en skyldighet för att vi har någonting oerhört dyrbart i huset. Vi har ett budskap. Ett budskap som inte finns på Kungsgatan. Man kan inte surfa ut på nätet och köpa det på nätet. Du finner det inte i politiska partier, du finner det inte i religiösa filosofier. Du finner det i Gud, Faderns hus. Ett budskap om förlåtelse för synd och fred med Gud. Det måste vara väldigt, väldigt relevant. För alla behöver vi förlåtelse. Vi behöver förlåta varandra. Vi behöver förlåta oss själva. Och inte minst behöver vi förlåtelse från Gud, Fader själv. Och vi har i huset ett budskap om förlåtelse. Och försoning. Ett budskap om Guds nåd, hans kärlek, hans helande kraft. Om frälsning och frihet och evigt liv. Det har vi i huset. Det finns ingen annanstans i samhället. Därför tror jag Gud sände en röst från en helt annan del av världen för att liksom locka oss ut ur privat tänkande, privat beteende. För vad händer, mina vänner, om vi tänker som kvinnan i vår berättelse? Hon såg sig själv som väldigt fattig. Hjälpeslös. Hon var fattig. Men det fanns en lösning på hennes behov. Och lösningen på hennes behov, det fanns liksom mitt framför hennes ögon. Välsignelsen var där, men hon kunde inte se det. Utan någon annan måste komma till hennes hus för att hjälpa henne se vad hon redan hade. Och tänk om vi skulle upp. Muntra varandra mer. Heja varandra fram. Se varandra. Bejaka liksom varandras gåvor. De naturliga gåvorna. De andliga gåvorna. Och uppmuntra varandra. Tänk om vi skulle låta Guds eget ord få tränga ännu djupare in i vårt system. I våra liv. Därför att hur länge ska du säga att du är fattig när Guds ord säger att du är rik? Hur länge ska du säga att du är för svag, att du är för liten, att du är det ena, du är det andra? När Guds ord säger gå så stark som du är. Och hur länge ska människofruktan eller saker förbinda dig när Guds ord säger att den sonen har gjort fri är verkligen fri? Profeten kom, öppnade kvinnans ögon, men tro inte för ett ögonblick att hon var passiv i det som hände. Det krävdes handling från hennes sida, en akt av tro. En akt av förtröstan. För jag menar så här, när du har en flaska olja med några deciliter i botten. Vad ska du med en massa andra tomma flaskor och hälla den där lilla skvätten i?
Jag bara undrar. Man kan ju tvivla. Trons mysterium är inte logisk. Och när kollegorna på jobbet inte tror, då är det väl bättre att ligga lågt, eller hur? Vänta att prata om Gud tills ämnet liksom kommer upp naturligt. Tills de börjar prata om detta själva. Och jag har väntat på detta tillfället i 9 år. Men jag tror att det kommer så småningom. Kvinnan tog profeten på ordet. Hämtade krukor, hämtade kärl. Därför låt det inte vara för få, sa profeten. För det han visste, som inte hon visste, det var att så länge det fanns de här tomma kärlen så kom oljan rinna. Och så länge vi går ut ur våra komfortzoner, tar initiativ, berättar om Gud. Och jag pratar inte om att pumpa upp liksom andliga steroider. Jag pratar om att du helt naturligt berättar om din tro, din berättelse, dina erfarenheter, och oljan kommer rinna. 600 000 människor i tätorten Göteborg. 1 miljon människor i stor Göteborg. Så olika bakgrund, så olika etnicitet, syn på politik, syn på andlighet, lärd eller olärd. Men alla behöver Gud, är behovets barn. Hämta in de tomma kärlen. Ta inte för få. Ta de stora, ta de små, ta de gamla, ta de nya, ta de brustna, skadade, ta de starka, tåliga. För så länge det finns tomma kärl kommer välsignelsen flyta, oljan rinna. Och vi har någonting i huset. Budskapet om nåd, försoning, förlåtelse från himlen själv. Och så länge vi berättar från den här predikostolen eller från ditt köksbord, på Espresso House eller på gymmet, kommer Gud välsigna. Därför att det inte är vi som ska göra undret. Det är den heliga ande som ska göra det han gjort sedan tidernas början. Vaka över det som händer. Han gör undret, han verkar och vakar och finns med dig. Men det finns någonting essentiellt i den här historien som handlar om tro. Som handlar om att tro innan vi ser det hända. Alltså det vi har, det du har och jag har, kommer i funktion liksom först när vi börjar röra på oss och handla. Det betyder alltså i praktiken att du har bara några deciliter olja, men du har tro för många, många liter. Är du med? Vi lever på insamlade medel, men vi har tro för att bygga kyrka i Frihamnen. Och på insamlingsgalan förra helgen, ja då hade vi tro för ett par hundratusen. Men vi samlade ju in 638 000 kronor. Ja, det är nästan värt mer än ett hum alltså. Va? Jag menar, prata om att oljan flyter. Långt över vår förväntan. Och Gud är långt större än våra förväntningar. Du vet att den som ger blir aldrig fattig. Och den som tror blir inte besviken. Och vi har ett budskap i huset. Och allt vi har och är och gör är underordnat detta budskap. Och att alla människor får höra om försoningen och förlåtelsen i Kristus Jesus. Vi går vidare. Vi har mer i huset. Vi har
mission. Och nu har det sig så här, va, att jag har ju fått gå i Smyrnas fotspår i höst på missionsmarken. Jag har gått i missionärernas fotspår, och du vet, jag har varit på så många missionsmöten. Jag har hört så många missionärer. Och tänker om mig själv att jag är ganska uppegående, liksom uppdaterad på vårt missionsarbete. Och säkert tänker du det också när du pratar om mission, att du har ganska bra koll på mission. Men det var först när kongoleserna själva, för jag fick vara med till Kongo. Och det var först när de själva började berätta om vårt missionsarbete som jag började ana vidden av det vi gör i andra länder. De älskar Smyrna i Kongo och på vår missionsmark, det vi kallar missionsmark i andra länder. Älskar sina missionärer. Att vi har byggt församlingar, sjukhus, skolor, arbetar med vårdrutiner, utbildning och allt detta. Och nu har jag lust, förstår ni, att gestalta det. Därför jag tror att, nu ska jag sätta på mig glasögonen då och se. För i det här rummet sitter, tror jag, flera som har jobbat eller jobbar i Kongo. Och jag skulle vilja be er resa er, ni som på något sätt har jobbat i Kongo. Kan ni resa er upp? Ja, här är det flera som reser sig uppe på läktaren. Här på läktaren. Ser ni dem? Och bli stående en liten stund. Därför att i slutet av den här gudstjänsten ska vi be för 8 stycken som åker med Agneta Kulin till Nepal. Vill ni också resa er upp? Var finns ni någonstans i rummet? Ni som ska åka till Nepal. Här är flera stycken här. Bra, bli stående. Och vi ska be för Billy Johansson också, som åker till Sydostasien. Honom ska vi be för idag. Är det flera i det här rummet som har jobbat med mission eller som på något sätt är involverade, så reser upp. Gör det. Det är många. Här flyter oljan. Här rinner oljan från Smyrna och genom era liv till andra folk och andra länder. Och jag säger, Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och ge er av sin frid. Amen. Tack. Ja, ni får ge dem en applåd. Jesus Kristus. Jesus Kristus. Vi har så mycket i huset. Och det viktigaste idag är inte vad jag säger. Utan det viktigaste idag är att du tar med dig frågan hem. Ber över den, lever med den, tar den till din hemgrupp. Gör en inventering över ditt eget liv. Alla skulle må bra av att flytta ibland. Upptäcka saker som vi gärna glömmer. Och Smyrna er på flyttfot. Vi behöver göra en inventering över vad vi har i huset. Vad vi har som identifierar oss, som är fullständigt omistligt, som bara måste finnas med. Och vad jag pinpointar är bara några få saker, för jag vill inte stå och ge svaret. Utan vi tänker, vi reflekterar, vad har vi i huset? Men jag vill helt avslutningsvis peka på en sak som jag känner i mitt hjärta är något av det viktigaste kanske i det nya huset. Gud har placerat en oljeflaska i vår gemenskap, och jag tror så här att den oljeflaskan, den oljan, den har bara börjat att rinna. Och det handlar om våra etniciteter, våra kulturer och att vi har flera språk
i vår församling. Sverige är ett mångkulturellt land. Det är oåterkalleligt. Göteborg är en mångkulturell stad. Det är oåterkalleligt. Smyrna är en mångkulturell församling. Det är oåterkalleligt. Jag är inte alltid stolt av hur Sverige behandlar sina nysvenskar. Och vi kallas som kristna att gå en högre väg. Och det är inte lätt, alltså, om vi ska vara ärliga. Det är ju inte lätt när man är så olika och vi inte ens kan kommunicera. Men jag vill säga så varmt, så innerligt och så tydligt jag kan att det ligger på oss som församling att lyckas med det uppdraget. Att vara en organisk enhet i mångfalden. För om vi inte lyckas med det i Guds hus, hur ska vi förvänta att samhället ska klara uppgiften? Det är Gud själv som placerat oss skuldra vid skuldra, va? Och han kallar oss att vara det som vi redan är. Vi är syskon. Vi är bröder. Vi är systrar. Vi är familje. För vad har vi nu i huset? Vi har väldigt många olika människor med olika behov. Och samtidigt har ju vi så många tillgångar. Eller hur? Vi har människor som behöver kläder. Och samtidigt har vi människor med stora garderober. Vi har människor som behöver svenska vänner. Samtidigt har vi många av oss, många tomma stolar runt matbordet. Vi har människor som behöver någonstans att bo. Och vi är många som har gott om plats hemma. Vi har människor som behöver ekonomiskt stöd. Och vi har många människor med god, stabil ekonomi. Och vi ska vara försiktiga så att inte vi lägger ut liksom det arbetet på entreprenad till manna. Att vi låter liksom manna göra det. Vi har ett stort gäng volontärer i manna som gör en jätteinsats. Kan inte ni också vinka till oss? Alla ni som jobbar med manna. Yes, ge dem en applåd. Ni är så värda en applåd. Åh, vad ni är bra. Men du vet att de gör inte jobbet istället för oss. Manna gör inte jobbet åt oss. Manna visar oss en väg. Och Gud kallar oss att vara personliga, att öppna våra hem, öppna våra hjärtan, att dela våra liv. Och moderförsamlingen, urförsamlingen har visat oss vägen. De delade. De kallade ingenting för sitt eget. För hur ska människor i Göteborg känna igen Kristus på oss? Visst är det på kärleken vi har till varandra, eller hur? Det är på kärleken. Det finns en oljeflaska. Det finns en kärlek som kan förändra, förvandla liv och samhälle. Och Gud har bara ett folk. Så vi har ett stycke framtid i huset. En förhandsvisning av det som är på väg. Och den välsignelsen, den oljeflaskan, den välsignelsen har vi bara sett början. När den ska rinna från huset ut i staden. Så säg mig, vad har du i ditt hus?
Kanske är det så att du har nog med ditt eget liv. Och det står i första Korintierbrevet, jag tror det är kapitel 10, att det som hände med dem, det som hände med den här kvinnan, det hände, det är gett som ett exempel för oss. Det betyder att Gud kan möta dina behov. Du som är här idag som behovets barn, Gud har en lösning för ditt liv. Och det är Jesus själv som ställer frågan: vad kan jag göra för dig? Säg mig vad du har i huset. Amen.